Uffe Samuelsson. 23 året som du drar igång sommarkurset nere på Täppet. Du är taggad som vanligt eller? Ja, ja. För igår var mycket förberedelser och allt såg ut att fungera. Och du har med dig en bra tränarstab i år? Ja, vi börjar lite lätt här och sen efterhand som det behövs, grupperna blir mer fullare och fullare, så får vi engagera fler och fler tränare. Så att tränarna är informerad, men vi väntar på att grupperna blir mer folk i. Vi kommer se en 70, 80, 90 kids här nere på vanorna i år, eller? Ja, ja. Ungefär. Cirka 70 ungefär. Ja. Lycka till! Tack så mycket. Perfekt.